08.28 och Robin ligger fortfarande i sängen. Vi har varit uppe på morgonen och testat och sådär, men vi gick och la oss, tog en kaffe i sängen. Barnen stensover, jag håller på att göra frukost. Och idag är det lördag. Jag väntar fortfarande på att de ska höra av sig om dollarn. Det gör de typ runt lunch, då har de sin rond. För att höra om vi får låta hemmen idag. Men annars är planen som sådan att jag och vi allihopa ska försöka städa lite runt huset. Alla träpinnar och pinnar och skräp som är. Kanske att Robin kan ta lite med trimmen. Och sen så ska jag ha styrelsemöte med föreningen klockan 12, en snabbis. Och sen så ska vi rida, ska röka Calypso. Ja, dagen kommer rulla på. Men jag tänker det kan vara kul, jag ska göra lite update om huset. För vi har byggt faktiskt lite med ett loft. Nu över vissa delar och ja, det händer ju saker hela tiden. Men nu blir det frukost och sen kör vi igång dagen. Men det missar jag precis när du attackerar Hailey. Va? God morgon! Snygga shorts då på dig. Ja, de åker ut lite. Ja, men perfekta. Men ska ni börja? Då kan ni gå ut. Ni har redan hårat ner tillräckligt. Gå ut och röj. Akta för bilarna. Usch vad det blåser. Men det blåser idag. Ja, men det blåser ju herregud hela tiden. Ja, det är lite blåshål. Lite blåshål. Fina blommor, det står på bordet. Ja. Men jag tror det ser ut som de är röta. Ja, men de ska se ut så. Den här tycker jag är så fin. Jag gillar den när det är massa färger. Mm. De här tycker jag är fina, men de tål ju, de mår inte jättebra att vara inne för länge. Har du sovit gott? Klockan är 9:30. Jag vaknade 9:30. Jaha, har du kollat på telefonen? Ja, det är alltid ens. Nu måste jag redigera din vlogg. Ja. Måste. Den skulle upp innan Hanna var. Mm, gick sådär. Oj, det är ut och vattnet på vägen. Hoppar hon i det? Dags att rida! Nej, sluta med de här grimaserna. Dags att rida! Det är lite glopp på ängen idag då. Ja, jag måste fixa i stallet. Vi ser om det kommer några hästepollar här. Trots blåsten. Ja, galoppi! Oj, så bra! Ja, jag förstår det. Nej! Upp med huvudet, Chloe! Ett bra! Ja. En grönt. Ja. Du får också grön. Ja, gott. Åh, så gott! Har du också en liten hjälp då? Ja, gör det. Jag får hoppa! Bra där, Hailey. Gud vad han, det känns som att han har lagt på sig lite vikt också. Ja, han känns ganska stor. Ja. Men det är bra om man galopperar lite i andra galoppen också, som att han har galopperat i den här galoppen. Ja, Hailey. Bra där, Hailey. Så är vi klara. Aj! Vad händer nu? Dörren fall rakt mitt magben. Aj. Nu har vi haft, eller jag har haft mitt styrelsemöte. Och nu så ska vi åka och hämta dollarn.
Ja, det ska bli så kul. Äntligen får vi hem henne. Kommer vi träffa Hanna? Kanske, det beror lite på om vi träffar Hanna. Nästan då? Kanske, jag vet inte riktigt. Men jag tar med skorna ifall och matt. Så nu drar vi. Ifall och matt. Nu drar vi. Världens bästa kompisar som kommer och hämtar ponnyn och levererar den halvvägs. Det är vänner det. Nu åker vi hem. Vi kan ta den när vi kommer hem sen. Emma! Ja. Men den träffade hon innan hon åkte. Nej. Jo. Det var så gott att vara hemma. Ska vi se på lite limmar och det gjorde vi. Åh, lilla älsklingen. Rut, kom! Rut, kom med. Så, nu är Dollan ute i hagen och myser sig och har det bra. Jag står nu faktiskt och ska laga lite mat. Vi köpte ju räkor igår som vi aldrig åt för Robin gjorde så himla god köttbullar och sånt där. Så det ska jag nog äta idag och Robin ska åka till Uddevalla för motocross-VM. Så han ska dit och hänga där till imorgon och kalasa lite tror jag. Hej, kolla vad gott. Men det är fyrling stoppa. Ja, den kanske är färdig. Jag tror det. Färdig då. Nej, vi ska käka lite nu, jag och barnen. Och sen så ska vi ta in hästarna och pussas lite på. Extra mycket på Dolly såklart, nu när hon äntligen har kommit hem igen. Men ja, nej, det är väl typ det. Kanske inte jättekul. Jag ska gå upp och visa huset också, har jag ju lovat. Jag tar ju och äter lite mat med dig. För det skulle jag ha gjort idag, om det inte var så att vi fick gå och hämta Dolly. Då försvann ju hela dagen. Men ja, jag visar det imorgon. Pannan. Har du gjort det? Ja. Jag kolla på den. Och så tog jag några bilder på den blomman. Alltså jag tog ett och så. Jag gjorde jättemånga bilder. Fina. Kolla på dem. Nu sitter vi och käkar. Barnen äter köttbullar. Så jädra gott. Och jag äter räkmacka. Och jag äter saltkrukor. Och Chloe blev så ledsen när pappa åt det. Mm. Pappa gråta och blev görledsen. Det var nog inte beredd att han skulle åka. Men han kommer hem imorgon igen. Så vi ska käka lite nu, sen ska vi gå till hästarna. Och sen så ska vi mysa oss i soffan. Det blir bra va? Oh, det blir inte tid, det blir bra för Dollo att vara ute för länge. Ja, det är i alla fall tanken. Åh, vilka krigar! Du drack precis sockerdricka. Marit! Hästarna. Så Dollan känns trött. Jag kommer ju ha toksvårt att sova i natt när man inte liksom vet. Men när man oroar sig helt när man är så veterinären så kan man ändå förlita sig på att de har koll. Men det är så jobbigt och jag tycker hon känns tröttare än vanligt. Hon brukar alltid gå och äta liksom, men nu går hon inte och äter och bara. Hej gumman! Ska du komma in? Ja. Ja. Bra Chloe! Ja, vi får se. Fin dag Chloe! Hon är så gal. Ska du också ha din mat gumman? Åh. Så, nu är det dags att avsluta vloggen. Klockan är 22. Men jag kollade vädret i Sundbyholm och det ska vara så här 26-27 grader sol. Så det känns ju helt fantastiskt och här hemma ska det också vara bra
Vilket känns skönt när vi har hästar kvar hemma. Men som sagt, nu är det också att avsluta vloggen. Robin är uppe i Uddevalla på motocross-VM med Olivia Jurens pappa. För han håller på med, och han kör inte motocross-VM då, men han jobbar med sånt som, ja, typ produkter som man använder när man kör motocross, tror jag. Så de är där uppe och kalajsar lite grann. Han tog faktiskt hästlastbilen upp för att ha någonstans att bo. Och jag kände spontant att det är ju apsmart. Kan man använda den till det med. Men jag ska gå och lägga mig. Barnen sover. Och hundarna sover. Och jag hoppas att hästarna också sover. Jag skojar ju, eller ljuger inte om jag säger att jag inte är orolig och tycker det är jobbigt och sådär. Men ja, jag hoppas att allt är bra med hästarna, att de mår bra och sådär. Men tack för att ni har tittat och tack för alla som hört av sig om Dolly. Ni får jättegärna klicka en tumme upp på den här videon om ni vill, så ses vi snart igen. Puss, puss, puss. Ni är bäst. Och just det, jag får visa huset imorgon. Ja, det blev ju inte så idag. Fy. Men jag ska visa imorgon, jag lovar.